I'm a long, long way from home. It's a long, long road I'm on. And the angels hear me cry. Sing me a lullaby, a lullaby. There's a picture. Välkomna, varmt välkomna till denna kanal som numera har 5000 följare. Jag är så tacksam och så otroligt glad för detta. Någonting jag har längtat jätteefter, länge efter. Sen har jag ingen aning om varför jag har gjort det egentligen. För alltså, varje följare som följer kanalen är ju lika värdefull. Men det har varit lite kul att ha ett mål. Och nu får jag väl sätta nya mål. 10 000 följare. Det är att gapa efter för mycket. Är du ny här så heter jag Annika Eljeskog och jag bor på heltid här i min husbil som står bakom mig här, som jag kallar för Lilla Fina. Jag backar för jag tänker att det kanske blåser jättemycket. I den här videon så kommer det bli en salig blandning av mitt liv som det ser ut just nu. Jag har haft en helt fantastisk helg uppe i Skaraborg i Arns fotspår med fantastiska testgruppen av följare som följde med på min guidning. Det var så roligt, det ska vi titta på. Sen gav jag mig iväg till Göteborg. För att jag är en vecka ledigt och vill ge mig ut och lämna Skaraborg lite. För sen ska jag jobba heltid i sommar och då kommer jag hänga mycket där. Och under de här dagarna då så fick jag ju 5000 följare. Så det firade jag på plats här. Så lite bilder därifrån blir det också. Och lite annat smått och gott. Så varmt välkomna! Om jag börjar och berätta lite om den här fantastiska helgen som jag precis har varit idag när jag spelar in detta i det tisdag. Och i fredagskväll, eller eftermiddag, i 4-tiden, så mötte jag 3 fantastiska sällskap. Det var 3 husbilar med ett. Lars och Marianne i ena husbilen, Pirjo igen och Annette igen. Och vi träffades utanför Gudhem på parkeringsplatsen där. Och det jag har lärt mig den här helgen, det började redan första eftermiddagen där. Alltså jag hade ju tänkt ut ett program och det var ju det här jag ville testa. Och därför hade ett lite lägre pris. Och redan där första eftermiddagen så lärde jag mig att man får vara flexibel, för det var varmt, det var så jättevarmt. Och parkeringsplatsen där på Gudhem, det är en grusplan och jag hade tänkt att vi skulle stanna kvar där och grilla och elda lite och ha det mysigt. Men ingen av oss hade lust att sitta på den där grusplanen i 30 grader värme som det var hela den helgen. Så redan där så fick vi göra en ändring och jag kom på att vi kan åka till en sjö. Alla var sugna på det. Och i och för sig, om vi inte stod så himla vackert, så var det gångavstånd till en sjö. Det var lärdom nummer 1. Du måste vara flexibel. Lärdom nummer 2, det var att nästa gång jag anordnar det här, för det ska jag absolut göra igen, även om jag inte har satt upp några datum, det var att jag måste veta hur långa husbilar folk har. För att veta var, när man måste tänka om då, eller planera, så måste man ju veta var kan vi stå beroende på längden på husbilar. Om man inte kommer till en ställplats. Så det
ska vi ta reda på. Lärdom nummer 3. Fortsätt att vara flexibel. Jag trodde när jag gjorde den här planeringen att vi skulle inte hinna så mycket som vi faktiskt hann. Vi hade, det var som sagt var 32 grader varmt. Det var jättevarmt, så vi hoppade i skuggan. Men, och vi tog det lugnt. Alltså vi gick sakta, vi stressade inte, vi tog fikapauser, lunchpauser. Men vi hann så mycket, mycket mer än vad jag trodde. Så nästa resa kommer vara många fler punkter. För vi gjorde om resan helt och hållet egentligen. Jag hade först bara tänkt att vi skulle vara i Gudum och Varnhem. Och sen ha god tid, tänkte jag, till att vi skulle umgås. För jag tycker det är halva grejen när man ordnar en sån här. Att man får nya vänner. Alla kommer med sina husbilar. Det är så mycket att prata om husbilarna. Resor man har gjort, resor man drömmer om. Ja, alltså, det måste finnas tid till det här sociala också. Och det hade vi. Alltså, det var en otroligt lugn och avslappnad helg. Men vi fick lägga in fler program. Så efter Varnhem, som vi var klara någon gång strax efter lunch vid ett-tiden. Sådär. Och vi var väl där vid 9:30 på morgonen. Då kommer jag inte riktigt ihåg. Men vi hann allt vi hade tänkt. Lång och skön promenad efter Rosenstigen. Vi besökte kaféet, satt en bra stund och fikade. Vi var på museet, klosterträdgården, i kyrkan. Men vi var klara 1:00. Då tänkte jag, vi fortsätter till Husaby. Det var inte alls tänkt så. Men där träffade ju Cecilia och Arn. Så det stämde väl in. Och göra. Och när vi ändå var i Husaby så passade vi på att gå till Biskopsborgen. Och jag hade ju gjort upp planen med att vi skulle stanna vid en ställplats den kvällen. Men det blev ingen ställplats, utan det blev en frikampning till. Och vid Österplana Hed. Och där hade vi en jättetrevlig och mysig kväll. Men vi eldade ägg och åt mat och drack. Det blev bjudna Lars och Marianne bjöd på lite bubbel. En otroligt mysig, trevlig kväll. Den kommer jag bevara som ett fint minne. Men, och vi vet vad vi har mer. Det var ju så himla varmt så alla var helt slut. Så vi gick och la oss. Alla låg och vilade en timme. Och ändå hade vi med det. Så nästa resa jag gör, som jag förmodar, jag ska leta datum i augusti, tänker jag mig, nästa tur. Och jag ska tala om det i god tid innan, om man har lust att hänga med på den resan. Så kommer vi, det kommer bli en helt annan rutt på den. För nu vet jag att man hinner så mycket mer. Och det var väl himla tur att jag gjorde en sån här testtur. Sen tror jag att vara flexibel kommer vara A och O. Men jag känner ju de här platserna rätt väl, så det är inga problem. Men slutpratat om det. Titta här lite. Jag har samlat ihop bilder som jag har fått av deltagarna som var med. För jag hann ju inte filma. Jag var ju så upptagen med att prata hela tiden om Arne och Cecilia och om hela den här fantastiska historien, eller historien som är i begynnelsen av att Sverige bildades. Så jag pratade så mycket så det fanns ju inte möjlighet för mig att filma, men jag har samlat ihop bilder och jag filmade också lite på söndagen när vi bara, jag passade på att guida runt på Kinnekulle lite för de som inte hade varit där. Så vi besökte lite olika platser. Men titta på det! It took me like forever to get through to you, misty blue. In any kind of weather I thought of you, misty blue. It's hard to know
kept you in my mind since then. Hey, you know when, oh, nothing compares to us. It's like a constant rush. The non-discovery of this fear. We see it, son. You are. Me. Where? You are. Now you run beside me, heart wide open, and I can focus on nothing but you. Nu är det dags att lämna den här fantastiska platsen i Göteborg. Alltså jag kan verkligen varmt rekommendera er som gillar frikampning att åka hit. Det finns gott om plats. Slå in Volvo-museet på kartan. Arendal. Ni kommer inte ångra er. Jag fick tips här att det finns ett ställe, ett truckställe, en liten bit här bort, där man kan tömma gråvatten. Så det ska jag göra. Jag på vägen nu. Jag lämnar det här stället nu. Jag är mitt uppe i redigeringen och spelar in den här filmen som ska komma imorgon. Men så kom jag på att jag är ju faktiskt här i mina gamla hemtrakter och här bor min mamma. Så jag har några timmars vad säger man? Några timmar över, säger man. Jag ska hämta min dotter ikväll som ska hänga med mig och sova i natt i husbilen. Och sen ska vi ge oss faktiskt upp till Tjörn, har jag bestämt. Det vet inte hon ännu. Och så fick jag tips utav min granne här. Han vill vara lite hemlig, så därför kan jag inte säga hans namn och så. Men hej, hej. Jag sa att jag stalkar honom, för han tipsar mig om ett ställe uppåt Tjörn. Dit jag vill åka imorgon. Men nu har jag alltså några timmar, för min dotter är på jobbet, som jag ska hitta på något vettigt med, förutom att redigera den här filmen. Så då ringde jag mamma och frågade om jag fick komma dit och hälsa på och köra en maskintvätt. Jag har ju gjort filmer om det här med min tvätt, för jag får så mycket frågor om det. Men det är precis så här jag gör. Passa på och utnyttja de tvättmaskiner jag har i min närhet när jag väl passerar. Så det blir kul. Nu blir det tvätt och några timmar att hänga med mamma samtidigt som jag ska redigera film. Men först nu. Det här var ett helt nytt tips som jag inte har testat innan. Det ska finnas här ute. Jag kör alltså mitt i mellan alla de här stora Volvo-byggnader och godstrafik och skänker och allt vad det står här. Och lastbilar och lastbilar. Fast då märker man inte när man står där nere. Så ska det finnas en trackställe där de tankar. Och där ska det tydligen fyllas som liksom oljeavskiljare eller ja, någonting. Jag ska åka dit och se. Får vi se om jag kan bli av med lite gråvatten. För nu har jag
duschat och diskat och haft mig, så det var skönt att tömma det. Och så ska jag fråga mamma om jag inte får knycka lite vatten också. Så är jag redo igen för nya äventyr. Oljevägen skulle man köra på. Och sen skulle jag ta, om jag förstod det rätt här, vänster här uppe. Ja, här är det här, track. Men jag fattar inte riktigt vad den där oljeavskillnaden var. Är det bara de här brunnarna han tänker på då? Ja, där är ju en sån brunn. Ja, ja. Det var nog här. Okej. Undrar vad lastbilschaufförerna säger om jag ställer mig och tömmer gråvatten här. Upp. Ser ni den här lilla brunnen här? Här kommer ni ju inte. Okej, jag testar. Jag ska hoppa ut och kolla att jag är någorlunda över brunnen så det inte skvätter för mycket. See you. Det gick superbra att tömma gråvattnet där. Det var ett bra tips. Nu kör jag över Älvsborgsbron här, men jag hinner inte visa det vackra här. Men jag ska visa innan jag fortsätter att bubbla den här fantastiska platsen. Jag har stått nu flera gånger. En liten kort promenad hann jag på morgonen idag tillsammans med Annette. Dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I wanna buy you, 'cause I can stay till the morning, stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind, 'cause right now we're not together, and I lose my within. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Det gick superbra att tömma gråvatten på det där stället. Så tanken är tom. Men, hörde ni, ljudet var ju kast. Och det är andra gången jag råkar ut för det här nu. Och jag tror att ni som har följt mig ett tag vet att jag tappade min mobil och så fick jag köpa en ny. Och de här moderna eller nyare mobilerna har ju inget uttag för hörlurar, utan man fick ha en adapter, och jag tror det är någonting i den där adaptern som gör när jag kör bilen så funkar inte ljudet. Jag har spelat in resten av den här filmen när jag satt och körde. Det gick inte att använda. Så nu är det helt plötsligt onsdag när jag ska posta den här filmen, och jag sitter på ett ställe där jag fick tips om då, vid havet. Det är mulet idag, men det är varmt och skönt. Eller ja, det är svensk sommar helt enkelt. Man får tröja på sig. Jag ska inte hålla på och bubbla för länge här nu, utan vad jag ville säga, det var det här att vi firade ju 5000 prenumeranter. Och jag hade sån tur då att två utav mina följare var på plats.
plus att jag gjorde en livesändning där många, många mer kom in och gratulerade och skålade med mig. Och så kom den här Trixie och hälsade på också. En liten kort stund. En annan fantastisk grej den kvällen var att det kom en fiskargubbe. Det stod ju massa fiskare där på piren. Och frågade om jag vill ha makrill. Vi fick 3 makrillar. Så det var det vi grillade på elden ihop med bubblet den där kvällen. Magisk kväll. Tack alla ni som kom in och sa grattis till mig. Jag fick också tvättat hos min mamma. Men det jag inte fick, det var torkat min tvätt. Så nu fick jag hitta på en lösning för att få topp på den här tvätten. Och det är ju tur att det är sommar, för då går det. Men jag är rätt stolt över min lösning här. Jag använde markisen som jag nästan aldrig har tagit fram annars. Titta! Där är en lina djup som går upp till markisen här. Så upp. Det blir ju nästan lite mysigt. Men ja, nu hoppas vi. Det är 3:e gången jag hänger den här tvätten nu, för jag fick ta in den innan. Det blåste upp lite igår kväll, så jag vågade inte ha den hängande. Först hängde jag den lite en stund hos mamma. Sen hängde jag den en stund här igår kväll. Och nu på förmiddagen eller morgonen igen. Ja, ja. Någon gång ska det väl bli torrt. Men nu ska vi avsluta den här filmen. Idag ska jag och min dotter ge oss iväg till Pilane. En konstutställning ute på Tjörn. Det ska bli spännande. Och så kanske jag hittar till Akvarellmuseet också. Vi får se. Men tack för att du har tittat på den här filmen. Och gillar du mina filmer, så ge mig gärna en tumme upp. Skriv en kommentar. Och om du inte redan är prenumerant, så blir jag ju superglad om du prenumererar också. På väg mot 10 000. Ha det gott och trevlig midsommar förresten. För jag kommer ju inte hinna posta någon film innan midsommar nu. Så trevlig midsommar, så ses vi på söndag.